Nåd och frid på er. Ja, ännu en påannonseringsvideo. Jag vill bara berätta för er att jag har precis gjort en video tillsammans med Mikael Sassio igen. Och den finns på min Rumble-kanal och länken den hittar ni i beskrivningsfältet. I Rumble-videon så finns det en massa länkar i det beskrivningsfältet. Så när ni väl hittar videon så hittar ni också medhörande information på Rumble-videon som ni kan klicka på. De ser inte klickbara ut i Rumble eftersom de inte ändrar färg till blått, men de är det, så det är bara att klicka på länken. Nåd och frid!